I should like read the Bible. Okay, so this is yeah, you can you can say something about yourself. like in English? No, I have to say it in. Yeah. Are we filming? Yeah. Okay, I'm gonna try some Skåne accent. Hey, I come from Skåne. Okay, what do we think about that back home? Not good, is it? Okay, well, at least I tried to. So, I've explained for him when maybe we should take it in Swedish or. Yeah. Okay. Okay. Also, när man pratar skånska då, så måste man måste liksom svänga liksom så här. Nej, men liksom så här. Säg det. Jag kommer från Skåne. Jag kommer från Skåne. Ja, det är inte riktigt. Nej, men jag kommer från Skåne. Skåne. Ja, det gör inte riktigt. Alltså det är ju, jag kommer från Skåne. Jag kommer. Du måste liksom. Du måste liksom. Ta ut det här liksom. Skåne. Skåne. Ja, det var väl ändå ganska bra. Väl? Det var väl ändå ganska bra, va? Ni ser, det går inte. Bra, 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 bra. Okej, men okej. Du måste liksom, du får inte verka. Jag vet inte. Du får inte anstränga mig. Nej, precis. Okej. Okej, vad ska vi ta nu då? Säg någonting, säg vad jag ska säga. Ja, nu är vi här i... Jag kan upprepa allt du säger. Säg någonting och så upprepa. Ja, nu är vi här i Tauranga och ska jobba här. Ja, nu är vi här i Tauranga och ska jobba här. Ja, det låter inte bra. Alltså. Ja, det låter jävla bra, va? That was not good. That was not good. This is better. You say something and du säger någonting och så upprepa det. Det var bättre. Ja. Ja. Typ... Ja, nu är vi här på hostellet. Ja, nu är vi här på hostellet. Om några timmar ska vi iväg till jobb. Om några timmar ska han iväg till jobb. Ni ser det. Alltså, ni hör, det är helt, det är frustrerat. Och här, Mauricio också. Mauricio, do you want to try some Scottish? No, thank you. Yes, no? I'm good. Well, you can just say after me once. Yeah. Jag kommer från Skåne. Just one once. Just once. Come on. It's not difficult. Aww. It sounds horrible, but it's not difficult. Yeah. Okay. Okay. I can never move to Skåne after I said that. Yeah. So. Where were we? Say something. Om några timmar går ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Ja, om några timmar ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Ni hör det ju, om några timmar ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Och det måste ju vara, ja, du måste tänka så här liksom. Om några timmar ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Om några timmar ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Det blir ju, om några timmar ska vi åka iväg till jobbet med bilen. Det blir liksom falskt på något sätt. Lite fin jävel accent. Fin jävel! Nej, det vet jag inte om det, men det är liksom... Nej, det vet jag inte om det, men... Okej, vi tar ord, typ ord, så liksom... Baklumman? Baglumma. Baklumma? Nej, baglumma. Baglumma? Det är liksom med G, det är inte med K. Baglumma? Ja. Baglumma. Jag måste hungrig. Baglumma. Vad var hungrig? Sylten, kan du säga? Sylten? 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 Ja, men alltså du måste ju alltså, det här baglumma, du måste baga, du måste baglumma. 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 Nej, det är bättre om du säger någonting, du så upprepar det hela tiden, det är bättre. Ja, baglumma, baglumma, baglumma. Nej, inte det, säg en mening så jag kan upprepa. Vad ska jag säga då? Ska du sätta det på Facebook? Nej, det ska jag väl fan inte göra. Om du sätter det på Facebook kommer jag gilla det. Ja, precis. Men det kommer ta lång tid att ladda upp videon nu. Det kommer... Det ska vi fan inte göra. Det ska du fan inte göra. Göra. Du måste göra det. Du måste göra det, du kan inte göra det. Du måste göra det, du kan inte göra det. Det låter ju likadant ju. Jag tycker det låter perfekt. Nej, det gör det inte. Men du sa man behöver 10 år i Skåne. Jag behöver 10 år i Skåne. Okej, nej och ja. What? Nej och ja. What's that? No and yes? Yeah. Nej och ja. Nej och ja. Nej och ja. Nej och ja. Det var ganska bra, vi har det på video nu också. Var det bra? Får vi titta på det sen, det var ganska bra. Nej och ja.
Nej, det var inte så bra. Men den andra var där. Den andra var ganska bra alltså. Nej och ja. Så jag tycker min skånska är fan fucking perfect. Säg det till dig. Don't you think so? Mauricio. Nej och ja. Nej ja. Nej, det var inte så dåligt va? Det var inte så dåligt. Okej, okay, maybe you only need a couple of years. Och nu kommer Craig också. Nej och ja. Can you say jag kom från Skåne? Jag kom från Skåne. What? That sounded funny. He was quite good for to be an English guy. I'm British, not English. Yeah, okay. Yeah, okay. Something we have to finish this now, but say something. I have to repeat. Om 10 år. Om 10 år. Nej, men du måste ju vänta tills jag är klar. Okay. Om 10 år ska Rickard flytta till Skåne. Och då ska han försöka lära sig skånska. Fan, det där var långt. Om 10 år ska Rickard flytta till Skåne. Vad fan var det? Och då ska han lära sig skånska. Och då ska han lära sig skånska. Alltså på något sätt låter det som någon annan dialekt i Sverige. Alltså det låter som någon skånska. Det låter kanske som småländska eller sånt, det vet jag inte. Småländska? Kanske. Det är ju liknande där. Nej. Ja, men det är ju grannarna till varandra. Så det är ju... Men nej, du får nog jobba lite på det. Du får nog jobba lite på det där. Du får nog jobba lite på det där. Du får nog jobba lite på det där. Men det där låter inte bra. Så du måste fan, du får jobba på det där va? Ja, du får jobba på det där va? Ja. Ja, du får jobba ordentligt nu va? Nej, jag tror jag flyttar till Norrland istället. Vad fan, Göteborg, de har väl någon speciell accent också? Göteborg har också. Göteborg? Ja, Glenn Hussein. Ja, men det är... Ja, det är la bra va? Ja, det är bra. Ja, men vad fan, har du sett Andra Avenyn eller? Ja, har du sett Andra Avenyn? Det är ju hästen, han är ju en jävla... Han pratar ju väldigt mycket göteborgska va? Jävla Leif Loket Olsson. Vad kom han ju på egentligen? Nu kom vi in på svenska dialekter istället här. Det var inte det vi måste hålla oss till. Det du vill lära dig, Rickard. Du vill ju lära dig. Du vill ju lära dig att komma in ner i den skånska myllan så kallat. Ja, ja. Ja. Vad säger man då? Då sa vi tack och hej leverpastej. Tack och hej leverpastej. Nej, det går inte att säga så. Nej, det är inte riktigt skånska. Nej, helvete. Men vi kan säga att vi slutar med det här nu. Ja, vi fan slutar med det här nu va. Ja, det var inte bra heller. Det var inte bra va. Nej, men vi måste ju avsluta på ett bra sätt va. Okej, okay. What do you say? Kaffe och kaga. What? Kaffe och kaga. Du har druckit kaffe nu. Och du skulle behöva en kaga till det. Kaga? Kaffe och kaga?